Tjena. Hej. Josse och jag och Hanna, vi ska göra en rolig sak. Följ med mig. Jag har förberett lite. Det här är Sofia. Står du och jobbar? Jo, nu ska vi upp här. Oj, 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 oj. Går du med? Filmar Lennart. Det blir snart ljust. Det känns som Jönssonligan är. Han får verkligen be till Gud. Ska jag ta kameran? Ja, gör det. Oj, ska vi se. De kommer upp ur hålet här. Här kommer Hanna. Och Josse. Tjena. Ska vi se, vi är på taket här. På Korskyrkan. Vi ska dit bort. Och kom, vi får gå här. Kommer ni med? Ja då. Oj, är ni där bakom? Man får gå runt här. Här lite hopp upp. Det här är som när man klättrar på skolans tak. Vad sa du nu? Det här är som när man klättrar på skolans tak när man var liten. Spännande. Här ska vi upp. Det fick man verkligen inte göra heller. Här ska mörkläggas hela det taket här. Där. Ja. Fixar ni det? Ja. Kan man gå in? Tejp och presenning. Är det okej? Okay? Yes, kör vi. Kom här flickor. Så här spännande saker får man göra när man är med på barn. Och så går närmast. Det är roligt. Så här spännande roligt har vi på barnmöten ibland, eller hur? I Borås. Ha det bra. Hej då. Hej då. Jag stänger av här. Nej, jag ska filma lite mer. De börjar greja här. De är verkligen duktiga. Nu ska du få se på vidderna runt Borås. Se vad fint. Oj, oj, oj. Det blir jättebra. Ja. Hejdå.